God morgon. Klockan är 09:40 och nu ska jag hämta min nya kamera. Så nu drar vi, tycker jag. Och kan detta fönstret snälla någon samarbeta? Nej. Of course not. Så nu står jag här utanför Elgiganten. Och jag hade ju missat att man skulle få ett jävla sms då. När man har beställt att man ska hämta något i butik eller så. Så jag har ju gått här inne på Rusta nu i en timme. Och sen till slut gick jag in på Elgiganten och frågade vad som händer, om jag kan hämta den ändå. Så nu är klockan typ 11:30 och jag har varit här i en och en halv timme. Men nu ska jag cykla hemåt äntligen. Fy fan, nu har jag cyklat i typ 2 mil, kanske ni ser ju. Jag är helt blöt. 27 grader, det kan jag ju tillägga. Ja, jag har tagit av mig byxorna med för jag håller på att dö. Jag var tvungen att byta dröja. Men ja. Nu kan vi köra en liten haul här då. Det jag köpte på Rusta. För ja, men ni vet när man går in i en butik och bara måste köpa någonting för att bara köpa någonting liksom. Så då köpte jag såna här Whiskas med laxsmak. Det var lilla kissemisse då. Och sen duschtvål som luktar mango. Från den här Family Fresh. Luktar verkligen asgott. Så det var det jag köpte på Rusta. Och sen köpte jag faktiskt en sån här Gorillapod. Som man kan ha till kameran då. Så den kan vi börja packa upp. Ja, och ursäkta om jag snurvlar mycket mer för jag är lite förkyld. Jag vet inte om det hörs också, men eftersom att ni aldrig har hört min röst innan så spelar ju inte det någon roll, eller? Okej, okay. Fan är det här? Så det är någon konstig bit. Men jag antar att jag inte kommer använda den. Jag brukar tycka att jag är teknisk, men det är jag inte då. Oj. Här har vi den lilla saken. Så kan man bara forma den hur man vill då. Om man är och filmar på något konstigt ställe. Men jag tänker faktiskt också att man kan ha den som en sån här stabilizer typ. När man går och filmar sig själv så här. Lite kul. Den kostade 300 spänn. Jag får märket Joby. Och nu till kameran då. Den här blev det. Den var faktiskt nedsatt på Elgiganten nu. Jag vet inte hur länge den är det, men det var någon sommarrea de hade i alla fall. Men den heter Panasonic DC TZ90. Får man ju alltid med sina instruktionsböcker på 100 olika språk med. Ja, mini USB-sladd till datorn. Eller det kanske är laddaren. Jag har bara en digital systemkamera innan. Så då är det ju ett externt batteri. Men den här kanske man kan ladda i väggen då. Eller jag vet inte. Så liksom. Här fick man ju ett batteri också. Så det kanske inte är så. Vilken liten men. Och ni kanske undrar med varför jag köper en kamera om jag redan har en systemkamera. Men det är faktiskt för att jag vill filma mer och med min systemkamera så finns det inget autofokus. Om vi säger att jag vill titta och sminka mig eller någonting så måste jag ju i princip ha någon assistent som står hela tiden och vrider på det här objektivet så att fokuset ändrar sig. Om jag vill hålla fram någonting och visa så blir det inte fokus på det och ja.
Och här har vi kameran då. Den var faktiskt rätt så stor. Och det bästa då, vridbar skärm. Det var ju mitt största krav typ. Eller ja, mitt enda krav. Men så här ser den ut. Jag vet inte om man ser så bra. Jag filmar med min mobil just nu. Så vi ska testa med denna kameran sen, tänkte jag. Jag har ju aldrig använt en Panasonic innan, så det här blir spännande. Vi får se här nu då. Vad fan jag ska göra nu? Jag skulle ha köpt ett extra miniskott också, kom jag på nu. Men det kan man ju beställa. Men alltså, hur laddar man batteriet? Ja, det får jag väl googla på. Så kanske då. Okej, nu måste jag hämta ett miniskott. Vad fan? Hur laddar man den? Charge. Okej, jag hittade det. Här under står det charge. Fattar ingenting. Ja, vi får väl testa det då. Och sen återkommer jag sen när jag har laddat upp den. Eller om den går att starta eller vad fan som händer. Blir det autofokus? Ja, nu filmar jag med... Filmar jag? Med den nya kameran. Okej, om vi ser. Nu ska jag visa vad jag köpte idag. Nej, vi tar något mindre. Blir det fokus på denna? Och nu blir det fokus på mig igen. Mm. Ja, men jag vet liksom inte riktigt vad jag ska säga. Men jag måste ju liksom sitta och testa denna kameran lite mer. Men ni kanske undrar också förresten vad fan jag gör på YouTube. Helt plötsligt att börja så här utan att presentera mig själv egentligen. Men jag tycker att jag är inte så bekväm att sitta och prata om vem jag är och så. Så jag tänkte bara att jag kör igång helt enkelt med en sån här video, så får vi se hur det går och vad det blir av det. Men på min kanal så kan ni i alla fall vänta er rätt mycket skönhet, smink. Jag älskar hudvård och jag älskar inredning och ja. Sen gillar jag att spela Sims och sånt med, som jag vet det kanske kommer sådana videos också. Vi får se helt enkelt. Bara kul att testa liksom. Och jag har ju kollat på YouTube i väldigt många år och är ganska besatt kan man kanske säga. Så varför inte försöka själv när det är ett sånt stort intresse och jag älskar att redigera videos och... Ja, nu känns det som att jag bara står här, eller sitter här och är ganska tråkig. Så vi får helt enkelt ses i nästa video. Och nu ska jag sätta mig och redigera denna och så får vi se vad som händer. Som jag har sagt för 1 miljon gånger nu. Ja, och sen ska jag helt enkelt testa kameran också och fota lite och se om jag är nöjd. Så ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå! Ja, du är söt. Ja, vad är det för något? Vad var detta? Nej, never mind. Sticker vi röj.